Jag heter Kai Korkeaho och jag spelar hembiträdet Misan. Jag var ju väldigt nervös, kan jag ju säga. Jag har aldrig gjort animation tidigare. Det var väldigt roligt. Och det här, jag var helt svettig efteråt och också väldigt hes. För min karaktär har väldigt starka humörsvängningar. Så det blev mycket skrik och gråt. Men det var väldigt roligt. Jag tycker om att gråta. Jag spelar alltså Misan. Misan är ett hembiträde som kommer till Mumifamiljen och får anställning. Och Misan är väldigt, väldigt klumpig och väldigt osäker på sig själv och väldigt, väldigt rädd för att göra bort sig och för att bli utestängd. Och en väldigt rolig karaktär och samtidigt väldigt hjärtkärande. Jag har ju jobbat en del med röst tidigare och jag försökte nu kanske tänka mig att den här osäkerheten måste höras. Sen är det också intressant med Misan att man vet inte om Misan är en man eller kvinna. Det sägs inte i böckerna, det sägs inte heller i serien. Och det här, jag försökte låta rösten vara lite så här mitt emellan på något sätt. Det är ju någonting som man inte tänkte på när man var barn, tycker jag, det här hur könsrollerna i Mumindalen är väldigt flytande och det finns väldigt många inslag av queer. Misan är ett exempel på det här, också Misans hund Ynf, som är en hund som bara tycker om katter, så är ju ett bra exempel på det här. Och det här tycker jag är en av de stora styrkorna och som gör att man också som vuxen då kan ha saker att fundera på i de här historierna. Det är ju roligt att Mumindalen är ett sånt ställe där alla får vara precis så som de är. Man eller kvinna, hund, katt eller någonting mittemellan. Och att man får tycka om precis vem man än tycker om. Mumintrollen får tycka om Snusmumriken mer än han tycker om Snorkfröken. Och det är ingenting mer med det. Och ibland tycker han mer om Snorkfröken och då är det också underbart. Min favorit Muminbok och en av mina favoritböcker överhuvudtaget är Pappan och havet. Underbar. Jag identifierar ju mig hemskt mycket med Muminpappan i den här boken. Alltså Pappan och havet är en väldigt rolig och samtidigt väldigt hjärtkärande roman om att längta och att på något vis känna att det inte räcker till, att man vill ha någonting mer, någonting utöver det man har, fast allting är bra. Och på ett väldigt fint sätt tycker jag den här boken beskriver just den känslan. Och sen också hur det ju slutar med att de återvänder. Och ja, då blir man glad.